någon psykopat, någon psykisk sjuk person som springer runt med vapen. Så vi tar förstärkningsplatta och eller förstärkningsväst och förstärkningsvapen. Vi har larm om pågående biljakt efter ett militärfordon. Ja, vi har en roadblock. Stannar han på den, eller? Oh, är han skiter i? Stannar där. Oh! Skott avlossade. Vi behöver omedelbar assistans. Oh, jävlar! Bett, släpp upp! Oh, nej, aj! Han sköt mig i västen. Aj! Okej, vi har biljakt på. Så där känns man välkommen till en ny video. Idag ska vi köra lite mer SPDF-er och vi kommer köra med en riktigt fet bil i den här videon. Idag ska vi köra lite patrull med en Mustang-polisbil faktiskt. Jag vet att svenska polisen inte använder såna här fordon, men jag tycker det är jäkligt coolt att använda dem. Och nu när vi har möjligheten till att göra det, så varför inte liksom. Min video där körde med BMW sportbilen, den blev sjukt populär. Så jag tänker att vi kommer fortsätta att köra lite såna här typer av fordon. Jag ska kolla vilka mer det finns att använda, men om du vill se mer av de här fordonen, lämna gärna en kommentar, en like, så ska vi rulla ut på patrull. Ett litet problem med den här bilen är att sirenerna inte funkar, så vi kan endast köra blåljus, vilket är jäkligt synd, men ja. Så det är lite synd, vi kommer inte kunna köra med sirener, men vi får bara låtsas att det är sirener. Så nu vet ni det i alla fall. Det är rätt bra drag nu, jag tänker att vi ska sätta på en hastighetsmätare som vi gjorde i förra videon. Kilometer i timmen. Så ni ser ner till vänster hur snabbt vi kör. Vi har lite nya larm och sånt, så vi ska köra. Jag måste säga att insidan av bilen ser faktiskt riktigt nice ut. Mycket bättre än vad det är på BMW om jag minns rätt. Ja, vi har första larmet för dagen. Okej, så det är en person som är efterlyst efter ett väpnat rån och han kör runt i ett fordon just nu. Så vi ska åka och trafikstoppa han. Vi får låtsas att sirenerna är på nu som sagt, för vi har inga, eller de funkar inte. Vi kan stänga av här ute. Där har vi han lite längre fram här. Nu är det lite mer terräng, jag vet inte hur bra den här bilen är i terräng, vi får se. Det märker vi, jag vet att den är rätt snabb ändå. Ja. Verkar som han redan drar ifrån mig. Men den bilen framför stannar innan lite. Två stycken i bilen och den är minst en av dem är efterlyst i alla fall. Nu vill man kolla så att det är rätt bil. Se om han vill stanna. Ja, han är efterlyst sen tidigare. För väpnat rån, så misstanken att han är beväpnad är ganska stor. Där har vi en kollega också. Ja. Härligt hade det varit om han hjälpte oss med det här trafikstoppet. Jag kom faktiskt... Nej! Okej, det verkar som en springer till fots medan den andra... stannar där. Oh! Skott avlossade. Vi behöver omedelbar assistans. Oh, jävlar! Och han har automatvapen där framme. Vi behöver kollegor hit nu. Ah, satte mig! Ah! Upp, upp! Och så tar du skydd igen. Ja, jag hör kollegorna på väg. Oh, jag kikar inte upp här nu. Nu. Oh, satan, vilket... Nej, vi tittar inte upp igen alltså. Vi behöver mer kollegor hit nu. Nu har vi lite kollegor. Där har jag sänkt han. Åh, en bil på vägen. Nej, nu är vi helt uppe. Släpp upp! Aj. Ligg still. Släpp, stå still där, stå still. Aj. Ligg ner, ligg ner. Han ges inte. Taser. Nu jäklar. Han ges inte. Så, ligg still där nu. Dead as hell, ja. Ja, vi går fram och checkar personerna framme. Jag vet inte vad min kollega gjorde här framme. Han gjorde inte jättemycket. Jäklar vad blod det blev. Vi tar det vapnet, vart det är något i vägen. Så kallar vi på ambulans. Som får komma och kolla på detta. Ja, hej på dig med.
Jäklar, det där eskalerade. Där fick ni se lite det nya skriptet som jag installerade i innan förra videon. Det som gjorde att man faller när man blir träffad. Jag tycker faktiskt det är riktigt nice. Jag la dessutom in ett larm som gjorde att alla gubbar inte skulle överleva lika mycket. Alltså det skulle vara mer realistiskt. Alltså om de typ blir skjutna i benet så ligger de kvar. Men det verkar inte riktigt som att det funkar som det skulle. Här märkte jag i alla fall. Så vi ska se vad ambulansen kan göra. Och som sagt, tack vare de här nya backup den här nya backup-menyn så får vi kollegor som står vid sidan om. Ambulansen gör lite mer vård. Vi kanske inte ska trampa runt i blodet här. Ser som mannen avled där på platsen. Ja, då startade vi videon med en ganska intensiv skottlossning. Jag var lite orolig ett tag. Han hade automatvapen, vi hade en pistol. Det var liksom, ja, det såg så där ut. Vi ska söka igenom fordonet och sen ska en bergare få plocka upp det så att vi kan släppa på trafiken här. Inget av intresse där. Nej, inte slow traffic. Jag vill ha en tow truck. Så, en bergare på väg dit. Så ska vi rulla vidare på patrull. Vi fick larma om pågående rån. Det var ju perfekt timing. Åh, vi har krossat. Nej, nu fick jag ju sirena. Ah, men nice. Okej, sirena funkar. Det var ju bara jag som inte visste hur de funkade innan. Vilket knappt var det. Tydligen på J. Så, ja, vi åker på rånet. Detta var ingen ELS-bil. Så det var lite annorlunda med tangenterna. Det är tydligen ett pågående rån här inne på bensinmackan. Så vi gasar. Den här går riktigt snabbt alltså. Vi kanske ska hålla lite avstånd nu. Få hit lite fler kollegor kanske. Och så står vi och avvaktar lite. Hade varit bra om vi kunde få bort all trafik. Det är gött, nu kör kollegorna också runt i några sådana här Mustang-bilar. Jag tänker nästan att vi ska ha kvar de här sen. För jag tycker de här är den här tycker jag är riktigt nice, den här bilen. Jag börjar röra mig lite närmare. Kan han köra vidare typ? Vi ställer oss här mot väggen. Vi ställer oss så här. Oh, kollegan går in. Ja, vi stormar med honom. Åh, skott! Kollegan träffar. Kollegan har fan tyngre vapen och allting där. Gick det bra med... vi behöver ambulans. Igen. Måste säkra här bakom. Måste bara prata klart i radion. Så vi kan få upp så. Ja, tomt här bak. Två intensiva skottlossningar startar vi med. Det var gött att kollegorna kom. Det är gött att de kommer med lite tyngre vapen och sånt så att man verkligen får hjälp. Vi ska invänta ambulansen här också. Oj, oj, vad han kör. Inte in i min bil då. Ambulansen på väg då också. Oh. Ja, kollegorna står och inväntar där. Tänk att vi kan rulla vidare. Vi skulle faktiskt kunna köra lite med den här menyn. Ska vi se. Hur är det nu? Så får man upp den. Då kan vi... sakta ner den där. Så kan... den här lilla röda grejen då. Det är en kamera då. I bilen som vi har här. Som kollar alla nummerplåtar som vi åker förbi. Så om den här personen är efterlyst så får vi reda på det. Eller om han har indraget körkort eller liknande. Vi kan även kolla hastigheten med den. Men jag tänker att vi ska åka runt och kolla lite... lite körkort och sånt. Och liknande. Och det här var ingen försäkring på den. Ja, men det är lugnt. Vi kanske ska ställa oss här vid vägkanten och ta lite hastighet. Frågan är dock vad det är för hastighet här. Ja, vi kan kolla om vi får någon utan vad heter det? Körkort eller efterlyst eller något, vad som helst. Där, 75, det måste ju vara över. Vi säger att det är 60 på den här vägen. Jag för mig att det är 60 här. Nu ska vi se vilken bil det var. 43 nummerplåten. Var det denna snubben? Ja, det var den. Oj, nu körde någon innan. Nu orsakar jag nog en olycka här med mitt velande. Ja, det är en polismotorcykel också. Vi har trafikstoppan. Jag tror det är 60 på den här vägen. Jag är ganska säker på det. Limit 35.
Speed limit 35 och han låg i 75. Eller vad låg han på, 73 typ. Okej, okay, då vet vi det att alla som körde förbi mig nyligen var för snabbt då. 35, nej det var 35 miles per hour på den här vägen. Ja, vi ska gå och snacka med han i alla fall. För han körde väldigt, väldigt fort. Speed limit 35. Tycker jag var jätteskumt. Vi ger han en... Egentligen borde körkortet bli indraget för det här. Ja, körkortet är redan indraget. Okej. Jag kan göra ett alkotest på han lite snabbt. Kolla om han är påverkad någonting, om det är därför han kör så snabbt eller vad det är. Han var över den svenska gränsen va? Men inte den amerikanska. Kollar man ut genom att täcka mot droger också. Han, vet det, kommer inte få köra vidare i alla fall. Jag vet inte riktigt hur det ser ut. Han har kört på indraget körkort och kört för fort. Jag vet inte om det är tillräckligt för att ta in han. Jag tror det bara är böter och grejer. Och så får han in i domstol senare. Han kommer inte få köra vidare med fordonet i alla fall. Han var inte efterlyst, det var bara körkort som var indraget. Hur gör vi? Ska vi söka igenom han också? Ja, vi söker igenom han och bilen. Är allting lugnt där så får han åka iväg med en taxi så tar vi, om händer tar vi bilen. Va? Nu vet jag inte om det är en svensk polis hade gjort så, men jag gör så i alla fall. Vi får se, jag har inte full koll på allting. Han hade kokain på sig, okej. Okay, då vart det helt annorlunda. Då blir det handklovar. Så åker han in. Så någonting. Vi kan kalla på en transport direkt. Och så ska vi söka hans bil. Search vehicle. Han hade lite droger på sig i alla fall. Kokain. Inget olagligt i bilen. Så där kom en kollega och plockade upp han. Ska vi se. Jackass. Så någonting. Ska vi se. Där fick vi upp rätt meny. Så vi kallar på en bergare till den också. Så rullar vi vidare. Alldeles strax. Jag tycker nästan att vi ska köra trafikpolis någon gång. Och åka med den här bilen. Eller någon annan snabb bil. Jag vet inte riktigt vad det finns mer för bil. Jag tror det finns en Ferrari polisbil också. Den tycker jag vi ska testa någon gång med. Så någonting. Då har bergaren med sig den bilen. Vi är färdiga här. Tyvärr så har jag inte Computer Plus. Eftersom att den... vad heter det? Den fick spela till krascha väldigt mycket sist. Så gör vi. Få upp den. Så, vi kan kolla lite nummerplåtar på vägen va? Vi behöver inte köra så mycket hastighet sånt. Utan vi bara kollar nummerplåtar. Är någon efterlyst så åker de in. Vi har larm om pågående biljakt. Så vi slår på sirener och grejer så rullar vi på det. Se om vi kan... Kan vi svänga av här eller? Det har varit jättebra. Så någonting. Han har vi där. Då har vi en biljakt. Vi skulle behöva till enhet på denna. Se om vi kan få användning av spikmattor nu kanske. Han kör ganska fort måste jag säga. Jag får lite panik på sirenerna, de är rätt höga nu med. Oh, vad han körde riskabelt där. Den mot cyklisten. Ja, okej, han vill verkligen ifrån oss alltså. Hur går det med vår kollega som skulle komma? Jag vågar inte köra för nära här alltså. Okej, vi har en till enhet på väg i alla fall. Men det tar lite längre tid med förstärkningen här ute. Inne i stan så kommer de ju direkt, men här får man vänta lite. Ja, just nu är det hyfsat lugnt och han håller sig i sin fil. Han kör ganska snabbt bara. Se, vi borde kunna få upp några spikmattor lite längre fram på den här vägen. Det kommer en motorväg här snart. Och det hade varit bra om vi fick stoppa han innan den motorvägen. Ska se om jag kan få upp några spikmattor, det hade varit perfekt. Ja, de har spikmattorna på rätt ställe. Rätt ställe.
Men han la dem fel sida av vägen. Nej, det gjorde han inte. My bad. Oh, renar allting. Okej, han har verkligen kvaddat bilen. In där någonstans. Så, ut. Ja. Går bilarmet nu? Ja, det var ju lite delay på det om hon har snott bilen nyss. Så. Tar vi och söker igenom henne också. Perfekta spikmatta där. De la sig riktigt gött. Sen kör de rätt in i cementblocket. Ja, heroin har de på sig också. Kolla om hon utgör tecken på droger. Och så ska vi även kolla upp henne. Vem är hon är och grejer. Ja, inga efterlysningar. Inga tecken på droger. En kollega får komma och plocka upp henne. Så ska vi se till att fixa en bergare till den här med. Så någonting. Ja, ni får vänta lite här bara. Ska bara fixa i ordning detta. Där kommer en kollega och plockar upp henne. Och bergan, perfekt. Jag tycker verkligen vi ska köra mer patruller här ute. Det är mycket, mycket godare alltså. Det är liksom mycket lugnare. Man hinner liksom stå och kolla upp en person. Man hinner ta det lite lugnt in i stan när det är kaos hela tiden. Så, då rullar vi ut på lite motorväg igen. Kan fortsätta att kolla efter efterlysta personer i bilar. Och liknande. Bara kör vi. Där fick vi dock larm om en efterlyst person i ett fordon. Ska vi... Ja, för inbrott. Ja, okej, vi tar det. Nu ska vi se om vi kan få ner alla menyer vi har lyckats få upp här. Så någonting. Så slår på blåljusen. Det är en person som kör runt i ett fordon och han är efterlyst för inbrott i någons bostad. Hade varit bra om vi kunde göra en liten sväng ut här. Upp här ska vi nu. Oj! Där verkar vi ha någon liten trafikolycka som har skett. Någon kollega får ta en titt på det för vi har fullt upp. Han verkar köra lite snabbt också. Nu ska vi se vad den här maxar. Nu när vi har chansen här. 180, 190. Ja, 200 utan problem i alla fall. 205. 210, 215. 220 var väl... Därefter det så max 230 skulle jag tro. Jag vet inte vad vi kom upp i med BMWn, men det var betydligt mycket mer tror jag. Nu är han nästan på väg in i stan här. Är det motorcykeln där? Nej, det är den. Nej, jag vill inte in i stan alltså. Du får fan stanna här nu. Jag vill inte ha en biljakt in i stan för jag får panik på det här. Oh shit, sorry. Åh nej. Aj, aj, aj. Ah, han får ju byta plats. Han kan inte ställa sig där. Nej, jag vill inte in i stan i alla fall. Jag vill hålla mig ute i vildmark den här videon sen. Så, ska vi se. Där var lite bättre, va? Det känns ju sådär att kliva ur. Vi har reflexväst i alla fall, så vi får hoppas att, att folk ser. Vi skulle ju kunna... Kolla upp. Nej, vi tar ner den. Så, vi går fram och snackar med. Hallå du. Han ska tydligen vara efterlyst för inbrott om det är rätt person. Oh, nej, aj! Han sköt mig i västen. Aj! Uppdra vapnet! Okej, vi har biljakt på en person. Få hit fler kollegor nu fort som fan. Gas, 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 gas. Där har vi den. Okej, han bara drog vapnet i rutan och sköt mig. Han är på väg in till stan här, vi håller på att tappa han. Okej, han är väpnad, han sköt ur bilen. Han satte mig rätt gött i västen för jag såg det, gubben stod fortfarande upp. Ja, den här snubben ska in. Jag är dock lite rädd att han börjar skjuta ur bilen igen. Nu sakta han in. Okej, han vill inte stanna alltså. Säkert han är efterlyst för mer grejer än bara det inbrottet. Säkert att det finns, ja det fanns ju vapen i bilen i alla fall, det vet ju. Säkert droger och sånt också.
här snubben. Alltså, nu hamnade vi in i stan ändå, men vi har inte så mycket val. Vi kan inte ge upp jakten, liksom. Så vi kollar om vi kan få upp en spikmatta. Det är så svårt att få upp i stan, för det är så många vägar. Han kan byta väg överallt. Snälla att han vänster där. Oh, tack för den, kollegan. Och så kör han ner motorcyklisten också. Det ser ut som att spikmatta där satt, va? Jag vet inte, för kollegan prejade ju mig. Jag hoppas någon satt, annars får vi får göra en prejning på den här snubben. Ja, de satt. Och han körde in i civil där. Stanna bilen, stanna! Åh! Oh! Upp för fan. Jag tror han satt han rätt gött. Ut ur bilen. Får hitta ambulans. Då ska vi se om vi kan hitta det vapnet han hade. Jag kände bara det. Nu han har skjutit mig och nu försöker han köra ihjäl mig. Nu skjuter jag alltså. Ambulansen på väg i alla fall. Jag tänker att vi söker bilen lite snabbt. Se om vi kan hitta det vapnet. Oj, vi kan göra CPR. Det visste inte ens jag. Search the body kan vi göra. Vi kan söka igenom han när han ligger ner. Så han inte har någon kniv eller vapen. Antingen ligger vapnet på han eller i bilen. Vad hade han på sig då? Okej, han hade inget vapen på sig. Då ligger han i bilen. Eller så har han kastat ut. Där tog jag upp den, tror jag. Ja, den låg i bilen då. Annars hade han kunnat ha kastat ut den tidigare. Får se om han lyckas rädda han här. CPR failed. Alright. Ser ut som att vi kan rulla vidare då. Kollegan får lösa det här. Och så ska vi så fort som möjligt ut i vildmarken igen. För jag får panik för det här stadslivet. Vi har larmat med pågående kidnappning. Route 68. Ja, det är här vi är ju. Vi vänder med det. Okej, vi har en polisbil som gör en U-sväng. Där har vi en bil som kör som en galning. Och vi har en person i baksätet. Okej, så den här personen har kidnappat någon och... Aj! Tack för den! Och stuckit. Se, vi får jaga efter här. Så där, jag vill att bilen ska vara hel. Det verkar inte som den här kollegan riktigt bryr sig om allmänheten. Han har kört in i alla plus mig. Vi får dock ta det lite lugnt med den här personen, för han har ju en civil i bilen. Det verkar inte som kollegan riktigt... fattat det. Nej, okej, kollegan skiter i vilket. Oof! Ja, vi ska vara glada att han där bak lever alltså. Stanna där! Stanna där! Bra där, dra ut henne, dra ut henne. Åh, hon har vapen i handen, hon har vapen i handen! Släpp den, släpp den, släpp den! Okej, den här kollegan var på hugget alltså. Jag tar upp det vapnet. Han säkrar upp henne. Jag måste prata med den civila här som har blivit kidnappad. Thank you. Nej, hörru, stanna här. Är allting bra med den här snubben eller? Kalla på en ambulans till han för säkerhets skull, för det small rätt bra här. Hon tar vi och söker igenom, för hon har ett automatvapen i handen. När hon gick ur bilen, så kan hända att hon har ännu mer grej på sig. Nej, inget olagligt på sig. Vi kan kolla upp vem hon är också. Ja, men då löste vi en kidnappning där. Ambulansen verkar ta med han in. Nej, ambulansen bara kollade till han. Då gör vi så att vi hjälper denna snubben härifrån. Vi kallar på en taxi till han. Nu är det mycket sirenare tutor och grejer. Så han kommer ifrån här lugnt och stillsamt. Men herregud. Ja, jag ska flytta på min bil, för kollegorna verkar ha verkligen stress här alltså. Panik på de här sirenerna. Ja, där är hans taxi i alla fall. Ja, där kör ju kollegorna ner han. Nej, och där kör taxin på mig. Jag får panik. Vi gör så här, kalla på en transport till han, så drar vi bara. Så, kalla på en transport till henne, så flyr vi. Får panik på de här sirenerna, kollegorna inte kan. Så, vi bara drar. De får lösa det där själva. Vi har larmat pågående biljakt igen. Snarare den där så länge. Okej, så de kommer rakt emot oss här. Ser vi in och lägga några spikmattor? Det gör vi definitivt inte. Se om han stannar för att min bil är i vägen. Ja. Oh, där! Tog det nästan stopp. Jävlar! Ja.
Lägger backen. Okej, de har lite försprång på oss. Hade varit gött om vi kunde lägga några spikmattor där, men det fanns inte riktigt tid för det tyvärr. Jäklar vad han körde förbi där. Där låg det några delar av hans bil också. Vi ska också se om vi kan få in... Vi kan testa en roadblock en gång, det har vi aldrig testat innan. Det är första gången jag har tillgång till det. Det är alltså bilar som blockerar vägen. Här ser ni framför, han väjde dock iväg istället. Ganska förståeligt att han gjorde det. Där har vi i alla fall roadblock, det är typ om vi jagar en buss eller lastbil eller någonting. Fast det kanske inte heller är så bra, för då kör jag han bara på. Ja, vi får se när vi kan tänkas använda det. Jag tycker vi kan testa en till. Jag vill se den i liksom i användning, om man säger. När den funkar som den ska. Ja, det blev fel väg igen. Där nere vill jag inte ha er. Ska vi ta en till eller? Se om vi har resurser till det. Man måste ju nästan ha en enkel raksträcka liksom. Där! Nu! Nu har vi rätt. Och han gasar på, ser om han bromsar där. Han skiter i! Skjut! Okej, okay, han bara flyttar undan en bil, bara sådär. Ja, spikmattor är nog mer effektivt än roadblocks alltså. Han bara körde iväg hela bilen. Där har vi spikmattor, En annan dag satte, men den som han fick ut några. Jag får panik på sirenerna, jag vet inte om det är bara jag. Jag tror jag sänker volymen lite för er så att det inte låter så mycket. Men det är kaos alltså, det är ashögt. Ja, vi sätter på dem igen. Tre stycken roadblocks och en spikmatta, ingen har gett effekten. Och testa en till spikmatta då. Där! Kom igen, hena, lägga den! Där, de satt riktigt gött. Nu är en snabb liten snygg prejning här. En pitmanover heter det. Han saknar ganska många däck. Det bara lägga oss på sidan och trycka han nu. Så någonting. Borde räcka det. Stanna! Oh, jävlar vad fort han körde förbi! Jag hade fan dött om han körde på mig där alltså. Jäklar vad det gick. Han är inte ens sirener på, jag bara hörde bilen bara suffa förbi alltså. Så, där har vi han. Nej men för helvete. Nej, det räcker. Du kör på fälgarna, vännen. Ut ur bilen. Så någonting. Griper vi henne. Jäklar. Ja, men då gött. Spikmattor är faktiskt riktigt jäkla effektivt. De bara slänger ut den så smäller alla däcken så är det klart sen. Vi lyckas även skjuta ett däck. Söker igenom henne. Kolla upp vem hon är och allting. Vi har tre polisbilar här. Ingen hjälper mig. Tracy. Jag vet inte, efterlyst eller någonting sen tidigare. Jag hade en pistol på sig så det där kunde ha gått illa. Vi skickar en transport till henne på en gång. Så tar vi även en bärgare och grejer. Vi har larm om pågående biljakt efter ett militärfordon. Vi ska se, jag hoppas inte det är någonting som har vapen och grejer, alltså stridsvagn eller liknande. Vi åker i alla fall på det. Nej, det är en militärlastbil. Någon har antagligen snutt från försvarsmakten då. Jag vet inte, någon har lyckats få tag i ett militärfordon och är jagad av polisen och vägrar stanna. Ja, nu kör jag kollegorna så grejerna kan slippa vi. Det här blir intressant. Det är nog spikmattor och sånt som gäller här. Jag vill nästan testa en roadblock igen, se om vet du, folk stannar för den. Inte förra gången gjorde de inte det, men... Oh, jäklar! Vad hände där? Ja, vi har en roadblock. Stannar han för den, eller? Han skiter i! Okej. Okay. Nej, kollega flög och allting. Verkar ha en avliden kollega där, alltså. Porsche och lastbil. Får nog ta det lite lugnare här.
De kan ju inte ställa sig precis bakom bilarna. De får ju ställa sig liksom vid sidan av vägen. Om det kommer en stor lastbil liksom. Nej, vi får ta en till enhet. Risken är att han har vapen där i också. Eftersom det är ett militärfordon. Det finns säkert tillgång till vapen och sånt. Ja, vi har en till enhet på väg i alla fall. Får se hur vi löser detta. Det får bli spikmatter tror jag. Vi ska bara se om vi kan hitta en god väg. Det går ju inte jättefort, men han var ju inte rädd för att köra på polisen i alla fall. Han körde ju ihjäl en kollega där borta tror jag, eller om han... Ja, han ligger nog i koma nu i alla fall. Här krockar kollegan också. Här kan vi nog få in en spikmatta skulle jag tro. Ser som en rak sträcka här. Där har vi spikmattorna, perfekt! De satt riktigt gött. Oh nej, den civila där! Gick det bra med han, eller? Ja, kollegan där bak får kolla det. Jäklar, kollegan är inte rädd alltså. Fan, vi kan inte hålla på och ramma en lastbil. Vi får låta han tappa kontrollen själv. Det lär inte ta jättelång tid nu när han kör på alla fälgarna. Alla framför är ju så en jävla risk när den här kommer alltså. Jag tror inte bromsarna funkar jättebra nu när han kör på fälgarna heller. Så det här är ju... ganska mycket, ganska riskabelt för allmänheten. Jag tänker att jag kör framför så här. Varnar lite här framför. Vågar vi köra fram ännu mer och ställa vår bil typ. Åh nej! Aj, jag tänkte att det kanske skulle sakta ner farten lite, men det gjorde det inte. Ja, vi kan ju knappast begära spikmaterial, han har inga däck kvar. Det får nästan bli en roadblock till. Nej, nu måste det ta stopp alltså. Där, nu har han fått slut på fart och det är upp för han kan ju inte komma igång nu igen. Nej, men... Åh, nu skjuter grejerna. Ut, oj! De sköt fan henne. Åh, jäklar, vi kryper ut under. Stå still där nu. Ja, nej, stanna! Taser! Ligg still. Stanna där nu. Jäkla kollegorna sköt fan henne. Ja, nice, kollegorna med här så här. Vi belägger henne med handfängsel och så får hon åka in. Undrar varför hon har snott den här lastbilen. Ja, hon är tagen nu i alla fall. Söker igenom henne också. Så ni tar med sig massa grejer från militär utrustning typ. Nej, inget olagligt. Se någonting vi ska kolla. Kanske kolla upp henne. Men vad gör den här snubben här bakom? Ah, suspect is wanted. Ah, ja, men det är ju perfekt. Då tar vi med henne in. Eller vi begär en kollega som tar med henne in. Okej, vi fick larm. Någon är psykopat med vapen. Som går runt och skjuter och grejer. Det här är ju typ en av de farligaste grejerna man kan åka på. En psykopat som är beväpnad. Ja, jag tänker så här. Innan vi åker fram till den här snubben. Vi rullar fram lite närmare kan vi göra. Det är någon psykopat, någon psykisk sjuk person som springer runt med vapen. Vi gör så här att vi tar på oss förstärkningsväst. Alltså en tyngre väst då. Ska se. Där har vi den. Den här västen tål lite mer kaliber och grejer. Jag vet inte vad det är för vapen han har. Frågan är, vi har dessutom... förstärkningsvapen här också. Jag tänker att vi tar med rubbet nu. För jag vet inte riktigt vad den här snubben... vad han har för mål med detta. Det är en psykopat med vapen. Och... jag vill göra mig redo på det. Så vi tar förstärkningsplatta och... eller förstärkningsväst och förstärkningsvapen. Så rullar vi upp lite lätt här. Ska även kalla på en del kollegor när vi går fram till den här snubben. Det här tänker jag att vi kommer göra lite oftare. Att vi har förstärkningsvapen och sånt i bilen. Där framme är de. Att vi har sånt i bilen med oss oftare.
som vi kan ta fram. Så nu frågan är om vi vill ha första personen här. Frågan är om inte jag vill ha insatsstyrkan på detta typ. Vi tar hit två till kollegor i alla fall. Kanske vi ska röra oss upp lite mer i skogen. Jag vet inte om vi ska ha med bilen. Det är bra som skydd. Där kommer lite mer kollegor. Okej, det verkar som det är dags. Vi rullar upp till personen i fråga då. Nej, inte ur. Åk med mig här. Åk med. Okej, de springer efter. Det står någon framme på vägen här. Ja, är ni med mig, boys? Ja, vi rör oss framåt då. Okej, det verkar som att de har tagit någon som gisslan där framme. Ja, kollegorna är med mig. Okej, vi tar det försiktigt här. Det verkar som att en beväpnad man har tagit någon som gissla här ute i skogen. Vi behöver ha hit insatsstyrkan. Kanske förhandlare och grejer, för jag vet inte om vi löser detta själva. Alltså. Ja, kollegorna är med mig. Åh, oh, kollegan sköt han! Nej! Åh, oh, den civila lever! Löp för fan! Säkra det vapnet fort som satan! Nej, du stanna här, stanna här! Stanna här, vi begär en ambulans till handen snabbt. Nu kommer det massa kollegor och grejer. Ska även... söka igenom han, ta hans vapen och det. Jag tror jag tog vapnet, men jag ska kolla om han har något med på sig. Ambulanser på väg i alla fall. Jäkla kollegorna tog skottet. Jag tänkte att det är för farligt skott. Vilket jag också var, för vet du det. Den civila blev träffad. Nu jäkla, nu kommer insatsstyrkan och allting. Ja, ni är lite sena, boys. Hade ni varit på plats lite tidigare så hade det varit, så hade det varit bättre alltså. Okej, vi ska se vad ambulansen... Ja, ambulansen hjälper han, ser det ut som. Typ. Vi begär väl även en taxi till han då. Som eskorterar han. Oj! Snyggt håller vapnet. Ja, insatsstyrkan kom ju lite sent. Jag tänkte att vi inte skulle ta det skottet där, men kollegan tyckte att han hade bra läge. Jag vet inte. Ja, ni kan stänga av sirenerna. Ja, tutar också, jag springer. Där kommer taxin i alla fall till den personen. De ambulanserna är galna alltså. Jag tycker faktiskt att den här dagen har faktiskt varit riktigt rolig. Alltså, vi har haft roliga larm att åka på. Det har varit en god patrull. Vi fick testa lite tyngre vapen och grejer nu i slutet. Och använda oss av lite mer förstärkt utrustning liksom. Tyckte jag faktiskt var riktigt nice att vi fick göra. Och även använda den här bilen, vilket är riktigt fett alltså. Tänk att vi kommer ha kvar den här ett tag till som vi kanske kan testa någon mer gång. Sen så finns det även mer feta bilar, så om ni vill se mer av dem så ska du lämna en like. Men ja, jag antar att det blir allt för den här videon. Akta ambulansen nu här, för han är ju galen. Ska jag stå här med sirenerna nu? Jag flyttade mig nyss så att jag skulle bli av med han. Jag behöver springa ut i skogen för att bli av med han. Så. Men i alla fall, jag tänker att vi kommer att avrunda videon här. Vi körde en del larm, jag tyckte det var riktigt nice patrull i den här videon. Jag hoppas också ni gillade den. Glöm inte att lämna like och sånt, så kör vi mer i nästa video. Så hejdå.